Så skönt att äntligen få hoppa ner i badtunnan. Ja, det är helt underbart. Efter ett år ungefär. Ja, det är nog nästan, va? Ja, slut på ett år. Mm. Tusen tack till alla som har varit med och bidragit till det här projektet. Inte minst de som har swishat. Och det är fortfarande möjligt, om vill du ha med ditt namn på locket där, så det kommer vi ju se varje gång vi går förbi här. Mm. Så kommer vi se vem som var med och bidrog till det här projektet. Så att alla som har swishat över en hundring, de får med sitt namn på locket. Det går fortfarande att swisha om man är intresserad av det här. Men annars, tusen tack för alla snälla kommentarer som har kommit under resans gång. Ja, verkligen. Man blir så himla glad av att läsa dem. Ja. Alltså, det betyder otroligt mycket. Ja, det är roligt att se att man har normalt folk där ute på andra sidan som följer med på den här kanalen också. Och att de tycker det är intressant och roligt. Och... Ja. Mm. Så tusen tack till er. Tusen tack till Jimmy som var med och svetsade kaminen där. För utan det så hade det inte blivit någon mer badbalja. Jo, det hade blivit, men inte i den här. Och så hade vi fått leva på ris och nudlar i ett halvår. Så att, han gjorde verkligen ett kanonjobb. Ja, det gjorde han. Verkligen superbra. Den är tät. Vi har faktiskt haft vatten i den i över en vecka nu. Och den är tät. Inte en droppe, va? Nej, varken in eller ut. Liksom. Den är tät helt enkelt. Så det är så superskönt. Så nu fungerar den säkert ett antal år till. Om ni kommer alla knotten här. Om ni undrar varför jag sitter med en sån på huvudet, så är det för att det är full med knott här. Mm. Full med mygg. Och de tycker inte om frun. men de tycker i den grad om mig. Alltså, de är hemska. Jag ser ut som en rödspätta varje gång jag har varit ute utan tröja. Mm. Alltså. Men de försvinner snart. Den ska bara bli lite varmare. Så den där sommaren får gärna komma snart. Då. Ja, var är du? Inte här i alla fall. Men tusen tack till alla som har bidragit till det här projektet. Antingen som sagt med kommentarer, swisha eller på annat sätt. Det har varit en lång resa, men en rolig resa faktiskt. Då. Och det har gått rätt så fort. När vi väl kunde börja måla så gick det ju fort. Då. Tack till bilfärg.se för färgen. Och, den blir kanon. Ja, det blir superbra. Men det syns redan nu att det börjar bli märken. Det är humusen. När vi tog av locket idag, den har varit uppvärmt en gång. När vi tog av locket idag så stack frun ner handen i den och var brun ända hit upp. Ja, det var liksom, det var så mycket humus så att man kunde ta det med en sån här, vad heter det, som man har spaghetti. Durkslag. Ja. Så kunde man ta och skyffla ut humus ur vattnet. Men nu står filtret på i bakgrunden här, så att nu börjar det försvinna, så nu kan man se botten igen. Och man slipper se det, man ser lite grann det bruna fortfarande. Tyvärr ser man också några grå fälter här, och det beror på att vi har klor i vattnet, tror jag. Så kloren sätter lite färg på det där svarta, så att det får vara så helt enkelt. Nu bryr vi oss inte om att göra någonting mer med det här. Så att det var det hela för denna gången. Då är vi i oktober, eller vänta, november är vi. Visst är det november? Ja, det är det. Det är väsentligt mycket kallare ute. Det är faktiskt lite snö. Kolla här. Vi har en snöflinga till och med. Kolla, var det en snöflinga? Nej, det ser ut som jag tror det kommer från skorstenen. Ja, jag tror. Men kolla här. Vi har fått 10 cm snö i Skåne. Titta. 10 cm. Ja, det är fantastiskt. Och så under vän av ordning. Går du alltid i kortbyxor? Jajamän. Jajamän. Är det inte minusgrader så är det kortbyxor som gäller. Och är det 10 minus och det inte blåser så är det fortfarande kortbyxor. Men blåser det, då det gillar jag inte. Nå. Ballen är klar. Härligt. Det är inte så mycket. Vi har tackat alla nu. Jag vet inte hur många gånger nu. Ska jag låta bli att göra det en gång till. Det har varit ett långdraget projekt det här, men som sagt, den har varit igång 3 månader nu i baljan. Ja, inte varje dag alltså, men lite då. Och det är ju fantastiskt. Tyvärr har vi begränsad tillgång på ved i år. Så att det blir inte så där jättemycket. Gäller att ta tillvara på de tillfällena som är. Ja. Men jag tänkte på det, frugan var ju med på filmen nu också. Det är sällan hon är med på filmen, när hon väl är med så har hon inga kläder på sig. Ja, ja. Det var dumt.
Det var, ja, det var dumt. Du skulle haft kläder på dig. Ja. Nej då, jag bara skojar. Men det var kul. Ja, det är inte så mycket mer ord om egentligen. Baljan är klar. Vi är klara. Ikväll blir det bad. I snön. 10 centimeter. 10 centimeter. Ja, det var allt för denna gången. Det blev lite kort avsnitt. Förresten, anledningen till att det har dröjt så med det här. Det tycker jag är värt en förklaring faktiskt. Det är att vi har... Lång eller kort? Ja. Får vi se. Vi har velat vänta tills det blev snö ute. Problemet är bara att nu när det blev snö, och det har faktiskt varit snö nu ordentligt med, inte bara på längden utan även på, det har faktiskt varit 10 cm snö här, även på höjden, inte bara på längden. Strunt samma, kort förklaring var det. Anledningen till att det har dröjt, det är att vi ville ha snö. När väl snön kom så hade vi gäster och då ville vi inte stå här ute och spela in. Så att, därför har det dröjt. Nu är snön tyvärr nästan borta igen. Men nu sa vi, nu får det vara. Nu måste vi spela in det här avslutet och tacka de här människorna som har hjälpt oss, Jimmy och alla de andra. Så att, tusen tack! Det var allt. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Det står en liten knapp under någonstans här. Och så står det, den är röd tror jag. Eller så är den gul. Det spelar ingen roll vilken färg. Jag får klicka på den bara. Så du prenumererar på kanalen. Och så klicka på den lilla klockan som kommer upp. Så att du... få meddelanden när Dyrs Garage, alias undertecknade och min högt ärade hustru. Åh, oh, lät tjusigt. Kunde jag tillägga något? Nej, jag tror inte det. Det var det hela. Har det gått så länge. Och vi önskar alla en trevlig lillördag. Ja, det är lillördag idag. Det är onsdagen den... 23. Så den här filmen är färsk från pressen. Den är precis redigerad, precis gjort och släppt nu. För jag kände att det var ett litet tag sedan jag släppte någonting. Och så tänkte jag att nu gör vi det här. Se till att bli klara med det här projektet trots att det inte var någon snö. Det var allt. Ha det gott. Ses snart igen. Adjöken. Hej då. Ja.